Hej och varmt välkomna till Svenska Spels Heja Studio. Under fotbollssäsongen så utser Svenska Spel varje månadens spelare i Åbos Damallsvenskan och Elitettan. Vinnarna tilldelas 10 000 kronor i ett hejapris som ska gå till klubbarnas CSR-arbete. I dagens avsnitt ska ni få träffa de spelare som blivit utsedda till månadens spelare under maj. Dagens första gäst här i Heja-studion är IFK Kalmars Tabby Tindell. Warm welcome to the studio, Tabby. First of all, congratulations because you are player of the month in Elitettan. Oh, that's amazing. It's the first time hearing of it, so pretty cool. Yeah, so a classic sport question. How does it feel? I mean, it feels, of course, when you can be a part of these things, it feels amazing. It's very a lot of happiness to see hard work paid off, but also I try not to dwell too much on it. We're still so early in the year, so it's a balancing act. Yeah, you had a great game against the Bromma Pojkarna when you did three of the team's four goals. What do you remember from that game? I remember just the whole team being on the same page and playing really good football, and it makes it easy when you have 11 girls on the field all doing the same thing, having the same energy. It makes it a lot easier for you personally to play really good too. So yeah, I just remember our team doing really well and excelling, and that kind of fed my energy as well. Yeah. Why do you think the jury voted for you as player of the month? Loaded question. I think games like that, when you have three goals in one game, I mean, it doesn't happen too often. So, I mean, I think it stands out. But I would hope for a little bit more than that as well. I don't want to be judged just on one game, but as a, how I am as a player, in the past season and in this season so far. Have you done any hat tricks before? Yeah, I think so. I think I had one last year as well, so it's good to do it again this year. What do you think about your and the team season this far? So far, I mean, it's pretty early, and always this early in the season when you look at the whole league in the table, it's always a bit crazy and madness. I mean, of course, every team could wish that they do a little bit better and get a little bit more points here and there. But so far, I feel like we've caught a glimpse of how good we can be. And I hope that soon we can get to that consistently. Yeah. No. Last year, IFK Kalmar ended up at fourth place in Elitettan. What do you think about your chances this year? You know, we try not to think too far ahead of ourselves. Like I said earlier, it's so early in the season and we have so many games left and so many trainings. We don't want to think too far ahead and forget about the work we have to do today. And I think it helps us keep a shorter focus and keeps us more in check. So, of course, we have big hopes and big dreams here, but I think the majority of our focus stays to the day-to-day. Yeah. First of all, you will celebrate this award. How will you do it? Definitely tell some of my teammates that are around the club. Talk to them tonight at practice. Maybe have a little fika afterwards or something. Nice. Thank you very much and congratulations, Tabby. Thank you so much. Som månadens spelare i Elitettan så tilldelas Tabby Heja-priset av Svenska Spel på 10 000 kronor som då ska gå till klubbens CSR-arbete. Och jag vill nu välkomna Stefan Einarsson som är kanslichef på IFK Kalmar. Välkommen! Tackar! Först Stefan, grattis också till er. Vad skulle du säga att Tabbys utmärkelse betyder för er som klubb? Ja, men det är ju jätteroligt. Det är ju jättestort för oss såklart. Fantastisk spelare, mångsidig, allsidig, och den matchen mot BP var ju fantastisk. Det var jättekul med ett hattrick, såklart.
Ni har valt att använda de här vinstpengarna till ett integrationsprojekt som ni bedriver sedan 3 år. Där ni jobbar för att unga tjejer i socioutsatta områden runt om i Kalmar ska få lära sig fotboll och också slussas in i er verksamhet. Kan du berätta lite mer om den här satsningen? Ja, det är som du säger, hade börjat för 3 år sedan med att vi gick igenom lite i våra medlemsregister och tittade hur det speglade samhället. Det gjorde det inte riktigt. Vi hade inga tjejer med utländsk bakgrund i föreningen egentligen. Utav 400 tjejer som spelade fotboll. Vi tittar på herrklubbarna där det är betydligt vanligare med killar som spelar fotboll med utländsk bakgrund. Och tänkte att det här är inte hållbart. Vi vill ha in fler tjejer med utländsk bakgrund som spelar fotboll hos oss. Och vi startade då det här projektet tillsammans med Smålandsidrotten. Där vi varje söndag åker ut till Norrliden. Tar med oss några val av tjejerna. Och ut och spela enkel spontan fotboll. Mycket kul. Bara för skoj. Vi brukar börja med det på våren. Och sen slussas de in i föreningen våren efter sen. I ordinarie lag. Och det är ett väldigt framgångsrikt koncept. Vi slussar in cirka mellan 10 och 15 tjejer varje år i vår ordinarie lag. Men det är samtidigt medförde det stora utmaningar också. I det här. Men ett jätteroligt arbete. Ja, men jag förstår det. Och du säger 10-15 tjejer som slussas in i ordinarie lag. Hur ser liksom intresset ut på de här helgdagarna när ni kör ute i Norrliden? Ja, mellan 20 och 25 tjejer brukar det komma. Varje gång. Ja. Och vad... Vi har ju en tjej som jobbar med det här som heter Gulli Stanuka. Som är med och driver det här projektet. Och hon som fick guldhanden nu från Sverige United också. För det här arbetet. Kul. Och vad fokuserar ni på där? Är det att man ska just lära sig fotbollen eller är det andra delar också? Det är ju hela föreningslivet är ju ganska unikt för Sverige. Så det är ju mycket av det som kräver mycket arbete också att förklara och engagera föräldrar i föreningslivet. Många vet inte ens om att det finns organiserad fotboll för tjejer i Sverige på den här nivån. Så det är ju också en jätteviktig grej. Vi pratar jättemycket med föräldrar. Brorsor och sådär också så man får med helheten liksom och hur föreningslivet fungerar. Mm. Varför är det så viktigt för er att göra ett sånt här projekt och engagera er i områden som Norrliden? IFK Kalmar har en historia av att engagera sig väldigt mycket socialt. Vi har ju flera projekt som har varit på i väldigt många år. Drogavtal med tjejer, vi har vuxenvandringar på stan, vi har idrottsskola, fotbollsskola och sen integrationsprojekt. Vi tycker att vi vill vara en del av samhället. Det är viktigt. Och det är viktigt att tjejer får spela fotboll oavsett bakgrund. Mm. Vi vill göra en samhällsinsats här. Ja. Ja, men det låter ju fantastiskt bra. Och som sagt, alla möjligheter att använda idrotten som integration är också väldigt, väldigt positivt. Väldigt. Absolut. Stort tack Stefan för att du var med och berättade och återigen grattis till utmärkelsen månadens spelare. Stort tack. Nästa gäst i Heja-studion kom till Hammarby inför den här säsongen och det har blivit succé direkt. På 8 spelade matcher så har det blivit 5 mål och 3 assist. Och just nu leder hon poängligan i Åbos damallsvenskan. Varmt välkommen Madeleine Janogi. Tack så mycket. Du, till att börja med Madeleine, du har blivit framröstad till månadens spelare i Åbos damallsvenskan i maj. Häftigt. Häftigt. Stort grattis. Tack så mycket. Hur känns det? En klassisk sportfråga. Nej, men det känns ju fantastiskt kul. Det visar ju på att man, både jag och laget gör någonting bra. Så jättekul. Ja, men det känns ju verkligen som att ni gör det. Du har ju haft en väldigt poängrik månad bakom dig. Först blev det 1 mål och 2 assist i 5-0-vinsten mot KIF Örebro. Sedan blev det mål i derbyt mot AIK, mål igen mot Djurgården och mot Kristianstad och så assist mot Linköping. Hur kommer det sig att du har verkligen prickat in formen så här i början av säsongen? Nej, men jag har ju kommit till en klubb som verkligen satsar och får till det tycker jag. Och det var väldigt enkelt att komma in i både laget och spelsättet. Och jag tycker att det passar mig väldigt bra. Och det är ju väldigt enkelt att spela fotboll när det går bra. Liksom, och alla gör
som de ska och det de ska i laget. Så att, jag har bara fått ett, ja, men, det känns som att hela laget har fått ett flyt liksom, och det bara att köra på, och har fått väldigt bra liksom, träningsveckor och fått köra på. Ja. Ni ligger ju efter 8 omgångar på 5:e plats, bara en poäng från 3:e platsen. Och hur går snacket i laget? Är ni nöjda med den inledningen som ni gjort? Ja, men det skulle jag ändå säga. Det är ju, vi ska ju etablera oss i damallsvenskan, och jag tycker att vi tar steg för varje match. Men sen är det klart att vi aldrig är nöjda, utan vi hela tiden vill utvecklas. Och såklart vinna så många matcher vi kan. Men jag tror någonstans också man måste liksom blanda i att man är en nykomling och faktiskt se att det är en resa. Så att, jag ska ändå säga att vi är nöjda, men ändå vill framåt liksom. Mm. Som sagt, ni är ju nykomlingar som du är inne på, men ni hade ett imponerande år i Elitettan i fjol. Och du är också ny i laget. Du var inne på lite grann att du känner att du har kommit till ett lag som verkligen passar dig. Men vad var det egentligen som gjorde att du tog steget att skriva på för den här nykomlingen Hammarby? Jag fick ett väldigt bra första intryck av klubben. Och det kändes som att de spelar väldigt rolig fotboll som jag sa tidigare passar mig. Men också att det är väldigt bra förutsättningar och att man... att förutsättningarna finns för att faktiskt lyckas och utvecklas på fotbollsplan. Och det tycker jag, tycker att det snacket det var väldigt bra. Och sen kombinerat med att min familj var i Stockholm, så stämdes det beslutet rätt. Mm. Just nu så befinner du dig på landslagsläger i Kalmar. Och med tanke på som sagt hur du har presterat hittills den här säsongen, så kan du ju inte förbundskapten Peter Gerhardsson känna att han har gjort något fel som har tagit ut dig till landslaget. Snarare tvärtom. Och det är också så att det är en OS-trupp som ska tas ut och konkurrensen är såklart stenhård. Vad skulle det betyda för dig personligen att få vara en del av det lag som åker till Japan? Nej, men otroligt mycket. Alltså det är ju, man har ju som mål att spela mästerskap liksom, och det är ju det roligaste man kan uppleva. Så att otroligt häftigt om jag hade blivit uttagen. Så att det handlar bara om att köra på. Fortsätta leverera, så får vi se. Mm. Vad tror du om lagets chanser där? Vi har ett fantastiskt bra lag och konkurrensen är verkligen stenhård. Så att jag tror att vi har stora chanser. Mm. Som månadens spelare så tilldelas ut 10 000 kronor i ett hejapris av Svenska Spel. Pengar som ska gå till ett av Hammarbys CSR-projekt. Och jag vill nu också välkomna Abel Abraham som är CSR-ansvarig i Hammarby. Välkommen! Tack så mycket, tack tack! Ni har bestämt att Madeleines vinstpengar ska gå till Samhällsmatchen som är ett samlingsnamn för era insatser för ett bättre samhälle. Kan du berätta lite mer vad det är ni gör inom Samhällsmatchen? Ja, men absolut. Hammarby fotboll har egentligen i alla åren drivit olika typer av samhällsengagemang ute i Söderort. För ungefär 3 år sedan så bestämde vi för att ta ett större grepp kring de här frågorna och på ett sätt så liksom paketerade vi allt det vi gör ute i samhället under namnet Samhällsmatchen. Så inom Samhällsmatchen så driver vi lite olika initiativ. Det är spontan fotboll ute på helger, och det är skolbesök, och det är klasskampen, en årlig skolturnering, det är arbetsmässor. Så det är ganska många olika saker. Men enkelt förklarat så är det allt det Hammarby fotboll gör ute i samhället. Mm. Vad är det som är aktuellt just nu i det här paraplyt? Samhällsmatchen är ständigt aktuellt. Vi bara senast för 2 veckor sedan så arrangerade vi en arbetsmässa. Förra veckan så arrangerade vi vår olika skolturnering Klasskampen för 4:e klassare. Och nu i pipelinen så har vi bland annat årligen, varje sommar så åker vi ut på utflykter med barn från Skärholmen och Fisksätra. Så just nu är det väl det som är i pipelinen nästa månad. Så det är lite olika saker. Och den där ute i Skärholmen och Fisksätra, var det Fisksätra, förlåt? Ja, precis. Precis. Ja, hur är mottagandet av det ni gör där?
Nej, men bra. Bra skulle jag säga faktiskt. Vi har jobbat med de här frågorna i ganska många år nu. Vilket har inneburit att vi har ändå skapat ganska goda relationer med människorna som bor ute i de här områdena. Och det är egentligen först då man kan få till en positivare förändring. När man lär känna människor och man morsar på varandra. Man hejar på varandra. Man tilltalar varandra vid namn och inte liksom... Ja, inget annat helt enkelt. Man vet vad folk heter. Och tar man Skärholmen som område exempelvis så har vi verkat där i... Hur länge har jag jobbat i Bayern nu? 7-8 år. Även innan det blev samhällsmatchen. Så med det sagt så... Hammarby fotboll är en stor aktör ute i södra Stockholm och vi vill egentligen bara fortsätta växa. Så det hoppas vi kunna göra. Mm. Det där är ju intressant. Säg att ni är en stor aktör i södra Stockholm. Stockholm är ju fullt av fotbollslag. Ni har ju i alla fall två konkurrenter i herrallsvenskan och i Åbos damallsvenskan. Jag tänker, är det svårt att liksom kriga in er på nya marker eller håller ni er till söderort? För att det är det som är Bayernland, så att säga. Jag tror att det har blivit, någonstans har det väl... Alltså... greppa lågt hängande frukter och någonstans är det väl att vi har vår kultur och vår historia i södra Stockholm och det är väl mest logiskt och mest trovärdigt att vi försöker verka där vi hör hemma helt enkelt. Det finns andra klubbar, du nämnde AIK, Djurgården, det finns andra klubbar utöver dem också som jobbar med liknande frågor fast på sina håll och kanter och för oss så känner vi väl att ja, men, ta AIK som exempel, de gör jättemycket ute i såna hållet och varför ska vi vara där och tampas när det finns andra aktörer som gör nytta där helt enkelt och då kan vi bara lägga fokus på vårt och med våra helt enkelt. Så, ja. Och i det här fallet så handlar det om att ni alla gör ett viktigt arbete för att stärka samhället och stärka fotbollens roll i samhället. Så att på så sätt blir ni, antar jag, inte heller konkurrenter utan snarare kollegor. Lite så. Madde är med och konkurrerar på fotbollsplanen. Jag är inte riktigt där. Med det vi jobbar med så är det väl att alla... I slutändan vill vi alla samma sak. Det är väl bara att vi jobbar på lite olika platser. Så jag överlåter fightandet på fotbollsplanen till Madde. Och sen så håller jag mig bakom tangentbordet och fortsätter jobba där med datorn helt enkelt. Härligt. Madde, vad betyder det för dig att klubben gör den här typen av samhällsengagerade insatser? Nej, men det är jätteviktigt och... Det är någonting jag står för också, så att jättekul att klubben lägger ner tid och energi på det liksom. Mm. Hörrni, stort tack för att ni var med här och berättade och återigen stort grattis till månadens spelareutmärkelsen, Madeleine. Tack så jättemycket. Tack. Tack. Månadens spelare i Åbos damallsvenskan och elitettan utses av en jury bestående av seriernas lagkaptener och representanter från media och partners. Totalt satsar Svenska Spel under den här säsongen 160 000 kronor på de elitklubbarnas CSR-arbete. Läs mer om Svenska Spels sponsring på om.svenskaspel.se/sponsring. Stort tack för att ni tittade.